Så på det viset så hade han visualiserat naturlig radioaktivitet. Hur upptäcktes radioaktiviteten och när började man inse behovet av strålskydd? Man förstörde händerna, fingrarna behövde amputeras bort. Det ska inte kunna hända idag. Det har skett en otrolig utveckling i det praktiska strålskyddet. Snart släpps det första avsnittet av Strålsäkerhetens historia. Del 1, Sivert och pionjärerna, handlar om hur strålskyddet inom vården växt fram och utvecklats. Vi har ju haft liksom några giganter i vår historia. Sivert och Bosse Lindell, de var ju så att säga de verkliga tungviktarna. Strålsäkert, en podd från Strålsäkerhetsmyndigheten.